allihopa! Nu är det äntligen dags för oss att uppdatera på den här YouTube-kanalen igen. Och nu är jag och mamma här. Och vi väntar på Anna, som vanligt. Ja, vi väntar på Anna och Samuel som är sena. För idag ska vi till Ullared och GKs. Är du taggad? Ja. Jag med, vi har inte varit där, det är nästan 2 år nu. Ja. Vi var ju där precis innan pandemin slog till. Och normalt sett är vi ju på Ullared i alla fall en gång om året, för vi älskar ju stället. Men nu ska vi äntligen åka dit. Vi brukar åka dit i början på januari. Ja, precis när det är minst folk. Och nu är det ju också typ precis innan löning. Så vi hoppas ju på att det ska vara ganska lite folk nu också. Och Siri får en borstning då eftersom vi väntar på Anna och Samuel. Ja, vad mysigt. Och det är så gott så. Ja. Nu är de här. Hej segisar. Vadå segisar? Ni är sena. Jag vet. Är ni taggade? Ja, astaggad. Ja, nu har vi kommit en bit av och tyvärr så är det ju världens kö. Nu ska jag inte filma folks reggskyltar här, men alltså det kommer ta 33 minuter extra. Mitt tips är faktiskt att kolla Google Maps. Jag ska visa här. Som ni ser här så ser man ju att det är rött här. Så därför innebär ju det också att det är köer. Och det står här om en plus 33 minuter. Så det står att vi kommer vara framme klockan 10:05 och vi har ju redan kört i, ja vad blir det? 50 minuter kanske? Nej, mer. Ja, så att tips, kolla Google Maps oavsett om ni vet vägen eller inte, för att det kommer ju uppenbarligen upp om det är kö eller inte. Det gjorde inte vi, så nu sitter vi här i skiten. Äntligen framme. Jag kommer inte, jo nu kommer jag ut. Aj, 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 aj. Ja, min magväska. Jag funderar på min skara också. Mm. Åh gud vad skönt det här var då. Jag gillar att det tog 3 timmar att åka hit när det normalt tar typ såhär 2 timmar. Vilken kö det var, oj. Mm. Men nu är vi framme, nu är alla kissnödiga och hungriga. Så vi kommer att börja med att äta och kissa. Ja, för övrigt, vårt tips magväska, vi har ju från Jagga. Som vi gjorde ett samarbete med i somras och de är svinbra. Väldigt smidigt att ha också. Det första vi gör när vi kommer fram är att fika. Vi har köpt vällans massa grejer. Samuel har köpt en räkmacka för han var jättehungrig. Han hade velat ha mat egentligen men klockan är typ så här 10. Ja, han blev väldigt besviken när jag sa att det går inte att få mat. Så han får nöja sig och lite fika istället. Mm. Så nu fikar vi och sen så ska vi in och shoppa. Jaha, det första Anna köper. Toblerone. Ja men alltså den här är ju så god när den är i stora bitar. Istället för små. Den stora är bäst. Ja. Och för övrigt, vi kommer göra en vlogg från hästavdelningen också. Som kommer upp imorgon på hästkanalen. Så vi gör 2 vloggar idag. Hoppas att det ska uppskattas. Lyckan när favorithåroljan finns på Ullared. Den här är jättebra ifrån Vella. Än så länge plockar jag på mig förbrukningsvaror. Det är det som finns här i början och det är kanske inte det roligaste att shoppa, men väldigt bra fasen. Hur går det för dig Anna? Ja, men det går bra. Jag hittar inte mitt schampo balsam bara. Nej, det känns som att det inte finns här. Mm. Så kan det vara. Hur går det för dig gumman? Alltså det är mycket, mycket folk här idag. Ja. Så det är kämpigt att ta sig fram. Vissa grejer känns som att de är slutsålda. Mm. Men nu har jag plockat på mig förbrukningsvaror så gott jag kunnat i alla fall. Och för övrigt. Du retade mig så mycket förra året för att jag hade köpt typ så här 12 eller 15 eller vad det nu var, ansiktsvatten. Ja. Men sen kom pandemin och vem var det som hade ansiktsvatten hela året och inte behövde köpa något nytt? Det var jag. Ja, för vi har inte varit på GKs på typ 2 år nu. Nej, exakt. Och titta, nu har jag köpt på mig en del mer grejer och grejen är att mamma, hon behövde tydligen min korg, så nu har jag hällt ut allting i vagnen. Alltså herregud, det är ju kaos. Det är lite bättre i min och Samuels vagn. Jag ser det. Jag kan visa lite. Jag köpte en, eller jag har inte provat den här ens en gång. Det är typ en, gud vad svårt det var att filma den här, jättelång så här myströja. Som jag tänkte ska bli mysig att ha i vinter. Mm. Nu så står jag i provrummet och jag tänkte att jag ska prova de här BH:erna för de såg så himla sköna ut. Jag tog en vit och en svart och jag tog i storlek L så får vi se lite hur storleken verkar. Men de ser så otroligt sköna ut. Jag hatar ju bygel-BH:er numera. Tja!
Och sen så plockade jag på mig en grön tröja från Pernilla Wahlgrens kollektion. Och sen har jag också någon lite mintgrön skjorta. Så vi får se lite hur det verkar och hur det här sitter på. Ja. Jag tror faktiskt inte att det blir den här skjortan. Men den var ganska söt så sett. Men jag tycker liksom att den är lite stor. Samtidigt som jag inte kan ha någon mindre, tror jag. För då hade det nog glesat sig här. Och det stör mig så på. Så nej, det blir nog inget köp på den här. Den här var verkligen så skön. Och så fin färg tycker jag. Och så är det en liten ananas här. Som ju är Pernillas lilla märke. Ja, alltså den här var... Det får bli köp. Gillar jag jättemycket. Något inte vi brukar köpa på Gekos, det är såna här baströjor. Även så som vi har i stallet, som vi har visat i många vloggar tidigare. Och nu provar jag en lite så här tunnare, långärmad tröja. Jag funderar dock på om jag ska köpa den i en mindre storlek. För den sitter inte jättetajt på kroppen. Och såna här tröjor vill man ju ändå ska sitta ganska tajt. Så storleken här är ändå ganska stora skulle jag säga. För nu har jag den här i L på mig. Och det är ju min normala storlek, men jag skulle nog behöva i medium tror jag. Så jag får fundera på om jag vill byta, eller så tar jag L, för jag gillar ju att torktumla mina grejer. Så då gissar jag på att den kanske kommer att krympa lite ändå och bli lite kortare också. Och jag har för övrigt provat ett par BH:ar nu också. Men alltså jag hatar BH:ar mer än någonting annat. Den här har liksom inte ens någon bygel, men jag hatar den ändå. Hatar allt som sitter liksom tight på kroppen. Och typ, ja, de BH:arna jag har, det är vanligt så här sport-BH. Det är det som jag trivs med. Och den får absolut inte sitta hårt. Den ska gärna gå ner en liten bit här utan att sitta åt. Jag skulle så gärna vilja hitta alltså någon vanlig innovationstecken BH som är skön. Som inte sitter liksom tight som ett korvskinn. Och även sköna sport-BH, för jag tycker att många trycker så mycket precis under bröstet, så att det också blir obekvämt. Jag är så himla bred runt min bröstkorg också. Så jag har jättesvårt för att hitta BH som passar. Kan inte ni som kanske har samma problem som mig, som också är breda runt bröstet och som också gillar när det liksom inte trycker för mycket. Kan inte ni kommentera tips på era favorit-BH, både sport-BH och vanliga BH? Nu har vi varit på skilda vägar ett tag, Anna, så jag är nyfiken på vad du har hittat. Jo, men jag visade ju den här i provrummet, den från Pernilla Wahlgren. Jag tyckte verkligen den var jättefin färg och så himla skön. Jag tog faktiskt en storlek small, så det beror lite på hur man vill att den ska sitta, men då sitter den lite tajt här. Liksom. Men jag hittade två stycken träningstoppar från Fila. Jag köpte en svart och en vit. Och jag tyckte att de var så himla sköna och bra i tunt material. Funderar på om jag kanske eventuellt klipper av dem lite så att de blir lite kroppade. Ja, det är som snyggt. Det är nu så är de ju ganska långa, men alltså å andra sidan bryr inte jag mig så mycket hur jag ser ut på gymmet. Det är en smaksak, men jag gillar att ha kroppade t-shirts på gymmet. Jag tycker egentligen att det är skönast, men å andra sidan så är inte jag den som bryr mig. Men kolla den här då. Oh, jättefin. Det är synd att ljuset är så fruktansvärt konstigt här i kameran. För vi står under någon lampa. Men jättefin. Den är beige. Och jag tänkte att det kommer väl mest bli en myströja. Men jag tycker fortfarande att den är fin. Så man kan ju lätt ha den när som helst liksom. Ja. Och sen så köpte jag faktiskt en till grej från Pernilla Wahlgrens kollektion. Alltså I'm so such a fan girl. Nej, skojar. Men jag tycker den här jackan var så fin. Ja, du måste ta på den. Hej Samuel. Jag har också köpt en jacka från Pernilla Wahlgren, fast det är en typ vinröd dunjacka. Eller jag känner att jag har ju redan en vinterjacka. Så den här blir lite mer så här höstig så. Jag tyckte den var fin. Jättefin. Du kanske inte riktigt matchar till den här då. Jättestupen är jag. Nej, men jag tyckte att den var söt, så att, det fick vi ett köp av den. Här har vi för övrigt tipsen på de bästa stringtrosorna. De är så sköna. Har på mig dem nu faktiskt, som jag köpt tidigare på Ullared. Ja, jättebra fokus, men de är supersköna och fina. Nu har vi lite lunchpaus och vi gick till kaffebaren istället för restaurangen, för det var sjukt mycket folk där. Här är det mycket lugnare, så det känns lite mer safe. Vad käkar ni tjejer? Bakar potatis med skagen. Mm. Jag har en empanada, fast man kanske ser empanada istället om det är lite spanskt. Det beror på hur ännet ser ut, om du har en sväng på sig eller inte, ovanför. Det var i och för sig bara ett vanligt än. Då är det empanadas. Empanada.
Och jag har bakat potatis med veggoskagen. Jag tror ju inte att den kommer vara lika god som min veggoskagen då, för jag är ju lite av en expert på det, men det ska nog bli väldigt gott. Och Samuel äter ingenting, för han väntar till riktig mat. Det fanns inget gott. Stackars dig. Men vi har ju inte super mycket kvar nu. Vi har ju hunnit med hästavdelningen och sådär. Räkmacka innan vi gick, så den var rätt så... Den var stabil. Ja, det var den. Hörrni, ni ska bara veta hur mycket jag har kämpat för att äta upp det här. Eller jag tittar på potatisen, har lämnat lite av röran för alltså... Jag tyckte den var riktigt äcklig. Samuel, du tyckte att den var god, du smakade. Mm, den var god. Det smakar inte skagen. Nej, det smakar inte något skagen. Och jag har liksom försökt, jag känner liksom igen smaken på vad det är. Men jag har liksom inte kunnat säga vilken ingrediens det är som smakar konstigt. Men jag tror att vi konstaterade att det var väldigt mycket majonnäs i, va? Och jag tror det är bostongurka. Samuel tog bostongurka. Jag vet inte, men det är mycket majonnäs i. Och jag gillar inte mycket majonnäs. För det tar, alltså det har så mycket egen smak. Så lite bara. Jag föredrar ju fräsch. Så nej, min, jag tror min skagenjöra hade gjort mer succé här. Ser du lite egen kär också? Ödmjuka Emma, ja men jag är bra på veggomat, det är jag. Ja, och din skagenjöra är verkligen. Mm. Men er mat var god i alla fall. Ja, jag smakade lite på mammas, den var mycket god. Mm. Och min empanada var helt ok. Och du vågar inte smaka på min skagenjöra? Nej. Julen har redan kommit till Ullared. Åh, här var så söta! Men varför har vissa inte röd näsa då? Har de inte det? Nej. Nej. Gud vad söta de var. De var så fina. Det är ett helt jultorg här nere nu. Så. Känns ju lite fel så här i september. Men, ja. Men ändå kul. Ja. Jag antar att de har flyttat sitt, vad ska man säga, säsongstorg hit då. Sixten. Heter den det? Japp. Den här tyckte jag var lite obehaglig. Ja, faktiskt lite. Den hade jag inte velat ha i mitt hus. Tung var den. Wow. Det fanns ju lykta med tomte också. Wow. Så fint. Jag är ju dock ingen julmänniska, men det är ändå väldigt fina grejer. 99 kronor, vi kan väl köpa lite. Snälla Samuel. Ja, Samuel lika. Hej Bosse, det ser ju fan inte ens en katt eller gjorde det? Joho, det stod ju det. Ser ut som en grävling. Det ser ut som en grävling. Julgrävling. Och får jag fråga, varför är den här igelkotten julig? Är det för att den är vit och glittrig? Ja. Ho ho, creamy whiskey bourbon. Jaha, vad har ni köpt nu då? Vi har köpt en plastgran. Sue us. Men ärligt talat, jag är så trött på barrande granar. Och Samuel är lite ledsen vad du köper. Jag ser det. Men den var faktiskt fin. Mm. Eller hur? Royal den kommer, blue. Den kommer bli jättefin med lite slingor och lite... Den luktar inte gran. Nej, vi får köpa en Wonderbound. Ja, och det, därför har du köpt den här också som man ska ha under tydligen. Precis, jag tänkte att... jag tänkte att det blir fint att ställa med den över foten. Mm. Så... jag tror det kommer bli jättebra faktiskt. Herregud, vilken jultjej du har varit idag. Bara Bosse inte tror att det är en bytt klätterträd. Ja, men det får vi tro att han inte är. Den stivs ju inte på samma sätt som en vanlig gran. Nej. Men han brukar inte tycka om gran. Alla, han brukar inte bry sig om granen. Ska du lägga den där? För några veckor sedan lyckades jag göra sönder min hushållsvåg. Jag tappade en vas på den så den sa kan och så gick den i 1000 bitar. Hur gick det med vasen? Den klarar sig. Vilken tur. Så därför behöver jag ju köpa en ny våg nu då. Och jag gillar ju egentligen den här rosa, men den ser så liten ut. Ja, alltså jag tänker, man får ju kanske inte plats med sådär jättemycket. Nej. Vi brukar ju ha... bunkar som man ställer på. Ja, och då kanske det snarare är bättre med något sånt här. Mm, jag tror det. Men vilken av dem är det då? Ja, det är väl den som är här. Men den här ser ju rosa ut. Jo, men... alltså färgen spelar väl egentligen mindre roll. Nej, eller? Nej, det gör det inte. Men då kör vi på den här då. Ja, det blir väl bra. Alltså så fina kalendrar. Och jag älskar ju givetvis hästar. Men det är ju inte Samuel, så att det får bli katterna. Eller hur?
tycker jag mest. Jo, men det är ju inte ditt favoritdjur. Nej. Katter är bäst. Adventskalendrarna för hästälskarna. Vilken hade du valt, mamma, av de här två? Den ser lite god ut. Tycker du den var sötare? Mm. Och nu blir det lite mat för tredje gången idag. Jag och mamma delar på lite pommes frites. Barn Emma tog lite pannkakor. Det får ni ta också om ni vill. Ja, tack, det såg faktiskt gott ut. Och Samuel får äntligen äta lite mat och det blev kamben för din del. Mamma. Var det gott? Mm. Har du hunnit smaka? Nej. Det var säkert gott. Så gör vi när vi tvättar våra kläder. Tvättar våra kläder. Tvättar våra kläder. Så gör vi när vi tvättar våra kläder. Tidigen onsdags. Wow. Jag vet inte när det är. Är det onsdag? Ja, då var vi hemma. Äntligen. Oh, så skönt. Och det har blivit en lång dag. Det är så tråkigt att köra bil så mycket. Men ändå kul att komma iväg och vi har fått handla alltså, så mycket bra som vi har behövt. Ja, och alltså, i vanlig ordning så brukar vi bunkra på så här, handtvål, duschtvål, tamponger. Ja, men alltså så här, massa förbrukningsvaror som är tråkiga att köpa. Mm. Och som är så himla skönt att ha hemma. Så här, oj, tvålen tog slut. Ja, då tar man en ny istället för så här. Ja, måste släppa sig till affären när tvålen är slut. Exakt. Men kom ihåg också att imorgon kommer det upp en film på hästkanalen. Med både en vlogg och en haul på det vi köpte där. Mm. För vi tänker att det är ni nog sugna på att se, kan jag tänka mig. Ja, men det tror jag nog. Så spana in den. Och tack så mycket för att ni har tittat på dagens video. Glöm inte att prenumerera för då missar ni inte när någon video kommer upp. För det händer ju lite då och då. Precis. Ha det jättebra, hörni. Så ses vi igen nästa gång. Det gör vi. Hej då.